Peps, det här med vägen till där du bor. Ja, ja. Okej. Persons go. Jag har också läst textbladet, men jag fattar fortfarande inte, måste jag säga. Ni ska veta, jag var tvungen att skicka det till Peps för han skulle skriva ut det. Och sen så var jag skivbolagschef tvungen att fråga, ska det stå sådär egentligen? Ska det vara ett O eller ett Ä eller ett U där? Men jag sa, det ska stå precis så som Peps skrev. Och det gör det. Men innehållet, hur tar jag mig dit? Ja, det är det här med pågatåget du har hängt upp dig på, va? Men då gör du så här, vet du. Då tar du pågatåget. Men det går bara till höger. Och sen, när du då kommer till höger,
så får du liksom ta varje nå upp över Kompanosamärken bort där nere med Kalla. Vänta. Så... Var var vi där? Jo. Från här norrut över Kompanosamärken och sen ner förbi Kalla på Ynglingarum alltså. Och sen bara fortsätter du rätt upp norrut, va? Förbi Måla, Tormestorp, Brunestad, Hässleholm, Hjärnahö, Hjärnum, och sen Hitsjö, Dunglastorp och sen... Va? Ja. Sen är du nästan framme. Ja, okej. Okay. Sen bara ta till Mainstream där, vet du, och klöj över stänget och gölkabelet. Jag menar, jag vet det nu. Jag vet precis. Jag vet precis. Skönt man fick reda på det.